Då ska vi samlas och göra en unboxing av en Clavister BW5. Öppna kartongen, en traditionell klassisk wellpappkartong. I hittar man däremot den mycket mer sexiga och snygga innerkartongen. Och som alla goda kockar så har vi redan packat upp en. Redundans kallas det, klustring. Och i en sån här kartong hittar man sen the baby. Kolla! Här är ju hur coolt som helst. Och som alla andra unboxingsvideor så måste man darra och försöka ta upp saker. Men nej, det är ju snyggt. Med får man ju givetvis konsolkablar, ett litet Clavister USB-minne är bra att ha. Där ligger all programvara och dokumentation. Och det här tror jag är en strömkabel. Ja, ganska basic så. Ja, det var nog allt.